Are you sad? Shock, Jesus. Yeah, bro. Kan du hjälpa mig med? Ja, det. Jag åker till Portugal imorgon så och Portugal. Några, en liten tower. Så jag undrar om du kunde hjälpa mig med att mixa, fixa lite på en låt. På Superstar. Ja, på Superstar, absolut. Ja, exakt. Det är som jag sa till dig. Så, Yeah, man. Lägg in G6 där. Och sen Strong Way. Lägg in Fly Like a G6 instrumentalen på andra versen. Klippa in till den och sen året till. Lägga. Och sen Alla hon dans. På tredje. Bara en liten. Kolla, jag vill bara höra. Jamen. Och så fixar vi så blir rätt keys. Exakt. Så du kan sjunga i samma tonart inom hela och samma och nästan samma tempo. What's up people, glöm inte att gå in på hemsidan för Sveriges bästa turné och glöm inte att gilla oss på Facebook, för vi gillar er, så gilla oss.